Jag sitter där. Vi befinner oss i Henriksdal och vi väntar på en mötande tåg som ska komma från bron innan vi kan fortsätta. Så under tiden tar vi en liten extra titt på motorvagn 15. Se där. En mycket gammal spår. Det måste jag ta en närmare titt på. Det här blir intressant. Gammal övergångsställe. Jäklar.
Ja, det är motorvagn 15 har en ångloksvissla. Den är gamla plattformen. Här borta har vi körsignal för vår mötande tåg som ska in i tunneln här, som vi kom ut ur. För oss är det fortfarande en röd signal. Vi måste alltså vänta på vårt mötande tåg. My shirt, precis.